Ja, då står jag här med Johan Olsson som är arrangemangsansvarig för SM Stadioncross 2012. Hur ser läget ut? Det ser väldigt stabilt ut måste jag säga. Det känns tryggt. Jag ser i bakgrunden så sprutas på lite snö och banan börjar ta form och det körs lite snö här bakom. Hur långt har man kommit? Vi har väl kommit någonstans halvvägs kan vi säga. Vi har ungefär 4000 kubikmeter med snö just nu inne på arenan och räknar med att vi ska in med ungefär 8000. Så att bra precis halvvägs är vi just nu. Vi har haft planeringsmöte här ikväll. Hur ser det ut med funktionärer och allting? Det ser bra ut. Vi har ju våra chefsfunktionärer på respektive post och sen har vi ett träd som vi jobbar utifrån där. Men det ser bra ut på alla poster. Hur många timmar ligger det bakom ett sånt här stort arrangemang? Det har vi sagt att det försöker vi inte räkna på. Men det är klart att det är åtalet hundratal timmar som åtgår i det här på många fronter. Allt ifrån entréparkering till banbygget till sekretariat. Det är ju oerhört mycket deltid i ett sånt här projekt. Nu kan jag tänka mig att det är rätt många som sitter hemma och funderar på ska man gå eller ska man inte gå på torsdag, men vad har du att säga till dem? Det här kommer ju bli det absolut häftigaste som Östersund har upplevt som idrottsstat, det kan jag säga. Den här arenan med de här läktarmöjligheterna och den här typen av skotersport som är så pass intensiv och häftig att titta på, så att det är bara pallras hit. Vad kommer man få se här då? Vi kommer ju få se alltså de bästa förarna i Norden. Då pratar vi alltså Sverige, Finland, Norge och även en amerikan vid namn Logan Christian. Så att det är ju den absoluta eliten som finns i svensk snöskotercross just nu. Och sen har jag fått för mig att en viss president som kommer hit och inviger. Ja men precis, vi har ju försökt toppa upp lite ytterligare så att Evert Ljusberg kommer att inviga tävlingen. Och det är inte bara förarna som kan vinna saker här utan även de som kommer hit och tittar på. Ja men precis, vi har ju ett flertal sponsorer med bra samarbete så att vi kommer låta ut priser också via våra entrébiljetter och på lite olika saker. Då ska vi få gå och jobba vidare här. Tack ska du ha.